Det blir ingen Kyrie Irving i Brooklyn. Inte om man inte ändrar sig gällande vaccineringen. Häromdagen gick Nets general manager ut och förklarade: vi jobbar inte med spelare som är tillgängliga på halvtid. Han bekräftade också att Kyrie inte tagit sprutan. Ja, annars hade han ju clearly inte varit borta. Orsaken enligt sajten Athletic är inte att Kyrie inte vill ta sprutan per se, utan främst för att han vill vara en röst för dem som inte har en röst i debatten. De som valt att inte ta sprutan och som nu får göra som de vill. Genom att inte själv ta sprutan vill han synliggöra och stötta de människorna. Ja, svårare än så är det inte. Ja, och i natt gick Kyrie Irving dessutom ut och kommenterade sakernas tillstånd själv. Inget blev egentligen tydligare förutom en sak. Kyrie kommer inte att sluta spela basket oavsett om han blir kvar i Brooklyn eller inte. Och på tal om lättlösta problem, Ben Simmons är tillbaka i Philadelphia. Det kanske inte var så många som trodde det. Efter att Sixers återvänt från träningsläger var Simmons, tada, på plats. Oklart vad som händer nu. Coach Doc Rivers säger dock att Simmons kommer att spela. Och Joel Embiid, som tidigare sagt både det ena och det andra, att det kanske var lika bra att Simmons inte spelade, har helt ändrat approach och säger nu: vi är alla professionella i det här och det är klart att Simmons medverkan i det här laget gör oss bättre. Proffsigt värre. Är svensk baskets framtid något ljusare än vi förstått? Bobby Klintman, som tidigare i år fått college-erbjudanden från en rad prominenta skolor, har nu bestämt sig var han ska spela. Det blir Maryland, skolan som i fjol blev utslagna i andra omgången av NCAA-slutspelet, men som även producerat bra spelare genom åren. Exempelvis Joe Smith och nyligen Kevin Hurter i Atlanta. Vilken siffra Bobby kommer att bära på sin Maryland-tröja är oklart, men vi bär med glädje nummer 29 denna gång när det är dags för ännu en episod av 305. Mm. 29. Och det, jag vet nu att Kribba faktiskt, han har fuskat. Han har förberett sig. Är det fusk och förberett? Nej, men det är så här, efter 29 episoder så har du äntligen förberett dig. Sent ska syndaren vakna. Johan, har du någon koll på vilka som har haft 29? Nej. Nej, och jag hade faktiskt tänkt göra en annan approach den här gången. Självklart. Draft picks. 29:e draft. Kribba bara himla med ögonen. Ja, men det finns faktiskt i alla fall några intressanta draft picks genom åren. En är Tony Kukoc. Han var draftad 29 1990 faktiskt. Så det, ja. Det är inte så många som har spelat med 29. Har du några namn? Nej, men den som de största legendaren om på listan, det var egentligen Paul Silas. Han hade den många år. Mm. Han var en väldigt duktig spelare på sin tid. Ja, och Purvis Ellison har haft. Exakt, det. Han också. Ja. Never nervous, Purvis. Oj, oj, oj. Man var väl en bättre college-spelare än man blev NBA-spelare, kanske man kan tycka då, men... Och sen har vi Montenegros längsta spelare genom tiderna, Slavko Vranjes. Ja. 2,31 eller vad var, 2,29, 2,30. En säsong, tror jag. Ja, en säsong. En annan intressant spelare som har haft 29, inte alls gjort något intryck i NBA, det är ju Mike Wilkes. Mike Wilkes spelade i 8 lag under 6 år i NBA. Han spelade alltså 233 matcher och snittade 2,5 poäng i snitt. Säsong 1, då spelade han började i Atlanta men blev tradad till Minnesota. Säsong 2, han började i Houston men blev tradad till San Antonio. Där blev han mästare faktiskt. Säsong 3, då började han i Cleveland och blev tradad till Seattle. Det är rätt, och jag vet inte, är det något rekord? 6 lag på 3 säsonger, det låter bra i alla fall, rent rekordmässigt. Vad säger du, Johan? Jag har faktiskt dålig koll på det där, men jag vet att det är någon som har spelat för 13 lagen och sådär, så ja. Ja, han har inte spelat flest. Jag vet inte, på så kort tid. Nej, så att, nej, nej. Men det intressanta med honom är att han var kvar i Seattle och sen gick han till Denver och sen gick han trejdad till Washington, men sen kom han tillbaka till Seattle som blev Oklahoma och så vidare. Men under några år däremellan så spelade han faktiskt i Montepeschi Siena 2008.
när de blev mästare. Så han är italiensk mästare, NBA-mästare, och sen så spelar han en säsong i Polen och blev polsk mästare. Så den här killen, som knappt någon vet vem det är, har alltså spelat i ett antal år. Och vad gör han idag då? Jo, han är faktiskt sedan 2012 i Oklahoma City's organisation, assistant coach faktiskt. Så det har gått ganska bra för Mr. Wilkes. Bra jobbat. Om man nu undrar varför han bar 29. Är det någon som vet varför han, vad kan ni tänka er varför han bar nummer 29? Nej, det är draftad helt... som nummer 29? Nej, han var inte det. Faktiskt, det hade man kunnat med tanke på början. Nej, men han det fanns en basketplan i Milwaukee där han växte upp. Basketplan nummer 29, där spelade han, och han hyllat det. Lite som Henok Goitom som plan 3 i Husby. Klockan 6. Exakt, precis så. Ja, hur som helst, Mr. Mike Wilkes. Intressant resa, är spännande. En sån där person som vi kanske skulle ringa och kolla liksom, hur har varit? Det är ingen som vet hur man är, men han har gjort en fantastisk resa på något sätt. Eller? Mm. Ja, men det är intressant egentligen att folk tror att det finns massa sopor som spelar eller har spelat i NBA, utan alla är ju liksom duktiga spelare. Kommer de till en annan liga i ett annat land så är de ju nästan alltid bra. Du är inte NBA om du är en dålig spelare. Verkligen inte. Och Johan, hör du hans röst idag? Ja, jag vet inte vad som har hänt. Mm. Den är riktigt sexy. Idag är det verkligen så här, eller hur? Ja. Var du ute igår eller? Ja, men alltså, jag körde inte speciellt maskulint igår. Det var en öl och två cider, så att, jag vet inte varför jag är så här. Jag kanske lite på väg att bli lite sjuk. Nej, och det vet vi hur det går när du blir sjuk. Det, ja. Då sitter jag här. Mm. Ja, smittar dig med corona. Vad säger vi om Kyrie då, som gick ut i natt och tyckte till om sitt liv via ett Instagram live inlägg? Ah! Det är väl mest skönt att John Marks till slut visar att det finns någon form av ryggrad i den där organisationen. Så att det var väl bra. Sen vad Kyrie säger och gör, det är totalt ointressant om jag ska vara ärlig. Det bästa vore om de gjorde sig av med honom så fort som möjligt. Jag tror faktiskt till och med att de i det här läget kanske skulle kunna vara bättre utan honom. För han är så... Det är så mycket saker runt omkring så jag vet inte riktigt. Det börjar bli för mycket. Mm. Så får vi se om det är någon... Alltså nu är det ju ingen som tar igenom med tång. De har dragit tillbaka sin förlängning. Så han är ju free agent om han inte skriver på något efter den här säsongen. Så det är många, många, många dominobrickor som faller med den här. Liksom. Det ska bli spännande att se om någon vågar ta honom. Det har varit mycket rykten om att han... Om han inte får spela, då lägger han av. Men han... aviserade rätt tydligt att det är inte aktuellt. Han kommer, nej, han kommer inte lägga av. Det var ju väl det enda som var tydligt med vad han sa. Liksom. And nobody's hijacking this voice and see if they play this on their TV channels and see if they play this actual truth somewhere before you start talking about me and what I'm doing with my life. And no, I'm not retiring. And no, I'm not going and leaving this game like this. There's still so much more work to do. And there's still so many more other youngins to inspire because I know they want to be better than me. And I can't wait to play against all y'all on this stage. And it's just exciting that we get to continue to build each other up. På tal om tydlighet då, vi var inne på det också. Ben Simmons historien fortsätter nu. Och nu säger Doc Rivers då att det är, han kommer att spela. Vad säger vi om det? Det är väl bra, han är under kontrakt. Det är klart han ska spela. Ja, men det är lite sundhetstecken på något sätt att man inte kan tjura sig ur ett kontrakt. Likaväl som det är sunt att Sean Marks sätter ner foten här. Det är, på något sätt tycker jag det ska finnas ett regelverk att man ska hedra det kontrakt man har. Även om klubbar också ibland gör en del rätt märkliga val. Jag tycker bägge situationerna är skönt att de blir uppklarade. Att det blir på något sätt rätt avslut på dem. Om det nu blir ett avslut, det vet jag inte. Men vad vi förmodar. Bobby Klintman då? Vad säger vi om att han, vad säger vi om Maryland? Är det rätt plats för honom? Ja, men jag tycker det kan passa rätt bra. Jag tror de kommer att vara rätt bra i år. Sen har jag dålig koll, för jag tror nämligen att de har ju en riktigt bra andraårslirare, han Martinez, han kostarikanen. Men jag tror att han kommer att försvinna till NBA, så jag tror inte Bobby kommer att få lira med honom. Men... Maryland är ju bra och skola
Mm. Alltså om Bobby är så bra som vi tror och hoppas, då tycker jag att det är ett jättebra val. Sen hoppas bara att han får spela tillräckligt. Det är ju där det kommer att handla om. Mm, mm. Ja, intressant blir det. I 305 denna gång, vi har med oss en av alla nya förbundskaptener, Kevin Taylor Lundgren, som alltså får möjlighet att leda det kanske mest framgångsrika basketlandslaget vi haft, ihop med tre andra förbundskaptener. Vi ska ta honom på pulsen hur det här känns. Finalerna i WNBA igång, två matcher spelade, och Gyners Karaoglan är med oss igen för att berätta om allt. Och sen frågar vi oss, längden, har den betydelse? Eller hur var det nu? Vi pratar om en av basketens mest klassiska attribut, size. Men vi börjar med landslagen, för igår var det dags för en ny presskonferens när generalsekreterare Fredrik Jolamo presenterade tre av de fyra förbundskaptener som ska leda Sveriges herrar genom, till att börja med, VM-kvalet i november och längre fram i kommande EM-kval. Så här sa Jolamo under den digitala presskonferensen. Vi väljer nu coacher med liksom rötter och hjärta i svensk basket, och det är viktigt för oss som basketnation. Det är också viktigt för oss i att långsiktigt implementera en svensk basketidentitet. Och vi upplever att vi har väldigt kompetenta coacher som jobbar och är aktiva i Sverige. Det är dags att ge dem chansen att jobba med våra bästa spelare. Jag tror vi också är ett sätt att säkra upp att den erfarenhet och kompetens som vi får i internationellt spel återförs till svensk basket på ett mer effektivt sätt än vad vi har lyckats med tidigare. Men när det gäller rekryteringsprocessen så har den gått till på samma sätt som på damsidan. Vi har suttit i samtal och intervjuer med nästan alla coacher i SBL, men även andra som är aktiva. I de samtalen så har vi bett om feedback, dels på modellen men också frågat vilka de ser som mest lämpade att ingå i det här teamet. Vi har självklart involverat spelarna i den här processen, tagit in input och medskick från dem och modellen. Och vi har också gjort tydligt att vi vill satsa på coacher med förankring i svensk basket. Och ganska snabbt i det här arbetet så har de här tre som vi presenterar idag utkristalliserat sig som lämpliga. Ja, till att börja med kan vi bara säga att vi var ju rätt ute hela tiden. De tre som blev utsedda igår var Ludvig Degernäs, det var Mikko Rippinen och det var Joakim Kjellman. Spontan kommentar, Kribba, till utnämningen till att börja med. Ja, men det är ju tre starka namn. Det fanns ju såklart andra namn som man kunde diskutera som olika anledningar då tackat nej eller inte blir tillfrågade. Det vet vi inte riktigt. Men det är ju lite gräddan av de svenska coacher som finns på SBL här och i Sverige. Så att det var ganska bra namn såklart och väntade namn. Mm. Det här som Jolamo, generalsekreterare, säger i det här klippet då, från presskonferensen igår, att det är viktigt att internationella erfarenheter förs över till svenska coacher och att det liksom appliceras på svensk basket. Vad säger du, Johan, om det? Jag har alltid tyckt att vi ska ha en svensk coach oavsett om det är vilken konstellation eller inte. Sen så ska vi alltid ha den bästa coacherna eller coachen, och det kanske inte alltid har varit det lättaste att hitta, för det har inte varit så många svenska coacher som har jobbat på så hög nivå, men sätter man ihop det Fredrik säger så tycker jag att det blev ett bra val. Det finns ju några till som står och bankar på dörren, men annars så tycker jag att det var bra och väntade val som man gjorde. Mm. En av frågorna på presskonferensen var om inte det kan bli polsk riksdag, det vill säga många viljor och så vidare. Mikko Rippinen sa nej, det finns ingen risk, vi är så pass strukturerade, vi känner varandra så pass väl. Tydlig arbetsfördelning är väl nyckelordet här, är det inte det? Jo, nej, men så är det ju. Det är lite annorlunda att coachstaben får sätta sin egen arbetsbeskrivning egentligen. Låter det som när man tittar på olika uttalanden här. Men det kanske också är, i och med att det är ett nytt koncept, så är det kanske det tryggaste att de får göra det själva. Så att det är, ska bli intressant att se hur det kommer fungera praktiskt. Mm. Återigen, ett antal namn som inte har figurerat här. Menar, vi har ju de assisterande coacherna som var med förra vändan, till exempel Kenny Grant och så vidare, är inte med. Kan han tänkas vara den fjärde? Vad tror du, Johan?
Nej, det tror jag inte. Jag tror inte att han tilltalades av upplägget. Jag tror att Kenny nog är van vid ett mer normalt upplägg. Men jag tror inte att det blir någon pås i riksdagen. Det enda som jag känner som kan vara lite problematiskt är väl, som Kribba inne på, att de ska göra sin egen arbetsbeskrivning. Där det kan bli diskussioner och det kanske kan bli lite mer känsligt är väl vem som ju faktiskt gör vad. Alltså, vem ska ansvara för anfall? Vem ska ansvara för försvar? Vem ska ansvara för helhet? Vem är matchcoach? Vem gör gameplan? Alltså, där man diskuterar vem som gör vad. Sen tror inte jag att det kommer bli så mycket diskussioner när väl den strukturen är satt. Då tror jag det kommer att funka. Det är väl mer liksom att alla måste, som vi har pratat om, att alla måste gå in och vara väldigt prestigelösa och verkligen liksom kanske få göra en hel del kompromisser på vad jag vill göra. Sen är ju fortfarande den här problematiken som jag inte riktigt förstår. Varför man inte har en fjärde coach klar och vad den coachen ska göra i den här verksamheten. Arbetsbeskrivning, definition. Det vore intressant att veta vad tanken är och varför egentligen inte man har den också klar samtidigt både på här- och damsidan. Jag tror inte det blir någon fjärde. Nej, men då ska man inte gå ut och säga det, kan jag tycka då. Men, nej. Ja. Jag vet inte. Man sa att det skulle vara fyra, men har man sagt att de ska... Det sa du tydligt igår på presskonferensen att det kommer även en fjärde. Det sa de tydligt. Och så. En sportchef pratar vi också och om. Och en sportchef, så. Precis. Ja. Sa Joakim Kjellman efter att han fick beskedet på presskonferensen. Det har varit en tydlig målbild för mig sedan jag började coacha egentligen att jag vill vara involverad i seniorlandslaget och nu när man får den här otroliga chansen och på det här sättet också jobba i ett team tycker jag passar mig väldigt bra och i den sitsen jag och min familj är i min karriär också så stämmer det helt överens med vad jag tycker och känner. Fredrik hade ju en, vad ska vi kalla det, en beskrivning av coachernas styrkor i någon av de här artiklarna jag läst så att jag tror att de nog har kategoriserat sig själva rätt bra där. Men jag tror att det finns en ganska tydlig rollfördelning. Jag skulle ju gärna se, alltså defensivt så är vi, alltså Dolphins har ju faktiskt spelat bäst försvar de sista åren i basketligan. Så där ser jag gärna Mikko som ansvarig för jag tycker Dolphins spelar väldigt bra försvar och tittar man på resultaten så har man ju faktiskt varit det överlägset bästa försvarslaget i SBL här. Så där skulle jag gärna se Mikko. Däremot så, jag gillar ju Mikkos personlighet och hur han jobbar med gruppen. Så jag skulle gärna se honom som helhet. Jag skulle kunna köpa både Luddet med försvar och Jocke med försvar. Men det jag ser är liksom hur vill vi spela anfall? För jag tror att det kommer bli en stora bit. Försvar tror jag kommer vara rätt överens om. Jag vill höra diskussioner om hur anfallsspelet ser ut. Det kommer nog också handla lite om vilka spelare som faktiskt finns tillgängliga. Vilka som kan lira. Framförallt vilka större spelare vi kommer att ha med. För att både Simon Brigander, Spires och Marcusson och Billy McGarrity är alla med. Då kanske det blir ett helt annat spel än om vi saknar en eller två av dessa herrar. Är Marcus med kanske blir ett lite annat spel än. Så jag tror att det kommer finnas en viss flexibilitet där. Vilket i min värld både styrka och svaghet. Men ja, vi får se. Mm, vi får se. Och sen är det väl det klassiska då. Klarar de av det här? Klarar de här tre av, alltså pressen, internationell basket? Mäktar de med detta? De har ju inte den internationella rutinen av landslagsspel på den här nivån och coachar det. Men det tror jag säkert de klarar av. Det återstår ju att se. Det är ju ett nytt projekt. Vi sätter ju som vanligt långsiktiga mål. Så att, jag vet inte. Det kanske är processen som är viktiga. Ja, men vi har ju ett ganska tydligt mål. Ja, men vi ska vara i EM 2025. Det står i vår vision. Det är väl det målet som de här måste jobba emot. Det är ju det målet som finns uppsatt från förbundets sida. Det är det målet som man ska utvärderas emot. Klarar definitivt. Redo? Ja, vi vet inte. Det är ju ingen av dem som har något speciellt som Kribba säger. Internationell rutin av seniorbasket. Liksom Ludde har gjort några matcher. Det tror jag kommer att vara ovärderligt.
för den här gruppen att han faktiskt har gjort några spelat lite Europacup-matcher med Södertälje. Alla har varit med på diverse ungdomslandslag, så där har de rutin ifrån. Men det är klart att det är skillnad. Det är klart att det är skillnad. Mm. Hur har det gått för dem när de har coachat internationellt juniorlandslag och så vidare? Ja, så där får vi väl vara ärliga och säga. Det har väl varit både vin och vatten, höll jag på att säga. Så det ska vi, får vi väl säga. Jocke och Mikko hade ju ett U20-landslag här om året som väl inte presterade på någon jätteresultat. Men det får vi väl se. Det ska bli jättekul att se. Och jag hoppas verkligen att vi kan ta oss i EM 2025. För det känns som att det börjar bli dags nu. Vi har ju pratat om det här i tre episoder i rad nu. Så nu stänger vi snart den här förbundskaptens diskussions butiken för den här gången. Men innan vi gör det så skulle jag vilja att vi tre tippar sportchef och förbundskapten nummer 4. Kribba, sportchef. Vem tror du blir sportchef? Ingen aning. Det finns egentligen väldigt, väldigt få kompetenta namn. Exakt, just i Sverige. Ja. Så att jag tänker inte tippa någon. Jag tycker det är ett lotteri. Man hoppas ju att det i alla fall är någon som har den sportsliga bakgrunden och rutinen, och att man inte prioriterar andra saker, utan det är de sakerna som verkligen får överväga. Mm. Vad säger Johan? Mm. Jag är ju lite modigare då än Kribba, så jag säger väl att jag tippar då. Jag skulle ju gärna se en sån som Lasse Johansson, är väl ett vettigt namn. Det blir ju också mycket, ska man ha både här och dam, eller ska det vara en på varje? En på varje. En på varje? Mm. Okej, okay, ja, jag ser Lasse Johansson som ett tänkbart namn. Som sportchef. Som sportchef. Och sen så tänker jag faktiskt säga Jonte Karlsson, inte något dumt namn som sportchef. Det håller jag med. Som fjärde coach. Jag sa ju Anders Härd på damsidan i förra avsnittet. Får vi stå fast vid det. På här sidan. Ja, ni. Mm. Det är tufft alltså. Vi har ju väldigt få med internationell rutin liksom. Den som har mest rutin, det är ju faktiskt en som coachar i damligan just nu. Det är ju Janne Enjebo, men jag tror inte att han är speciellt, varken vill eller kommer bli tillfrågad. Dave Vischer. Dave Vischer är ett namn som vi har droppat när vi suttit och snackat. Men ja, Dave får väl vara ett tips då. Men jag tror att Dave är mer sportchef än coach där. Jag tror Dave snarare i så fall är sportchefen än den fjärde coachen. Det finns ju ett namn till som säkert då har tagit att den ger någon anledning. Men Peter Ökvist har ju också, i och med att han har jobbat om Islands landslag och så vidare. Han är ju kanske både sportchef och coach om han nu skulle... Ja alltså, men jag hade Peter velat så tror jag Peter hade varit med bland de här tre. Så jag räknade faktiskt bort honom av den anledningen. Men jag håller med dig, Kribba. Jag håller med dig till 100%. Peter skulle vara ett jättebra namn. Mm. Som ni hör så är det ganska begränsat utval. Vi pratar ju liksom the cream of the crop, bästa som finns. Jag tycker inte riktigt det finns många krockliga namn, om jag ska vara helt ärlig. Nej, vi får se hur det går. Jag kan ju bara lägga till ett namn då. Nu sticker jag ut hakan. Christer Sjögren som sportchef. Det blev väldigt tyst här. Mm. Det är bra namn. Det tycker jag också. Väldigt bra namn. Du behöver inte säga någonting, Kribba. Nej, tack. Men jag tycker det. Det vore det perfekta namnet. Och det har inte bara med de känsloband vi har till varandra, utan det har med erfarenhet, rutin och kompetens att göra, framför allt. Ingenting annat. Hörrni, vi går vidare, men vi släpper inte landslaget riktigt än. Vi lämnar herrarna och så går vi över till en person som faktiskt är redan förbundskapten. Som sagt blev 3 av 4 av herrlandslagets förbundskaptener presenterade igår. Häromveckan fick vi veta att Robin Sandberg, Kevin Taylor Lundgren och Irene Otamiri blivit damlandslagets första 3 av 4. Kevin Taylor Lundgren, välkommen och stort grattis till utnämningen från oss. Tack så mycket. Få en liten applåd till och med. Så här. Känslan att ha förbundskapten på CV, vad säger man om det?
Det är ju självklart något som man är otroligt stolt över. Alltid som en speciell känsla att representera Sverige, mest av allt. Så att så otroligt mycket fram emot det här uppdraget och få komma igång på riktigt. Vad tänkte du när du fick förfrågan? Sa du ja på en gång eller? Nej, men när jag fick frågan så självklart har man sina liksom, frågeställningar. Lite mer liksom, upplägget och vad de ser att jag kan bidra med och vad liksom, mina styrkor kan vara i en grupp. Men sen jag hade fått de svaren så var jag nog ganska snabb med att tacka ja ändå. För jag tycker att det är ett hedersamt uppdrag och någonting jag verkligen ville få med att göra. Så att det gick ganska snabbt, ska jag säga. Vad tror du blir den största skillnaden alltså, med det här upplägget? Du har naturligtvis inte varit förbundskapten tidigare, men inte på den här nivån. Jämfört med tidigare, mer konventionella sätt att jobba. Vad är den största skillnaden, tror du? Jag tror i stora hela att det inte blir en otroligt stor skillnad. Men det är klart att med tre, senare fyra personer som kommer ha liksom, lika mandat, det är klart att det blir en större diskussion inom gruppen. Men jag tror att när den väl börjar lägga sig och vi har liksom kommit förbi det, så tror jag ändå att det funkar som de flesta staber. Alltså, det är inte så ofta head coaches har fullt ansvar för offense, defense, personlig kontakt i slutet av allting. Utan det blir ju på något sätt en uppdelning som är alla staber som är flera och med många coacher som är kunniga inom sitt område. Så ja, jag såg ju det. Herrarna hade ju det. Fredrik var ute och uttalade sig om det. Att de har ju uppdelning att typ någon har offense, någon har defense, någon har helhet, någon sköter. Hur har ni diskuterat i samma strukturer? Eller och har du, vad känner du att du bidrar med, så att säga? Men jag skulle säga att vi har liknande strukturer, helt klart. Nu har jag inte helt koll på herrarnas, utan de gick ju igenom... Det förstår jag. Exakt, men... självklart så har vi ju någon som är mer ansvarig defense-hållet, någon som är mer ansvarig offense-hållet, någon som kommer vara matchcoachen, men vad ska man säga, alltså till slut kommer det komma ner till att vi, liksom, vi bollar ju alla saker mellan varandra. Det är ingen som har ett enhälligt beslut inom offense eller defense. Däremot så har du ett större ansvar, det är också du som ansvarar för att implementera det med gruppen till största delen. Så det blir ju väldigt kompromissande, får man säga så, i förhållande till, för att alla, ni kommer ju, nu känner inte jag Ira på det sättet, även om jag coachade henne för 100 år sedan, men eran filosofi och hur ni ser på basket kommer ju inte alltid att gå alltid hand i handske, utan hur ser du på den här kompromissen? För det kommer ju att bli kompromisser. Alla måste ju kompromissa. Det måste ju vara en av grejerna man går in med här. Att alla verkligen måste vara beredda på att jag kommer att få tulla på några av mina grejer. Liksom. Absolut. Jag tycker att det är väl någonting som varit liksom ett ledord igen. Det här är att vara prestigelös i för att kunna jobba med den här sortens grupp. Men jag tycker också att för mig är det liksom en... Att få höra två andra duktiga coaches åsikter och få deras input tycker jag också har gjort att vi har liksom bollat idéer och för att ta det lite längre. Att kanske om det bara är jag som sitter ner, eller Robin som sitter ner, Lira som bestämmer vägen, så liksom har vi ju inte heller input riktigt på samma sätt från okej, men om vi gör den här twisten, kan det funka bättre? Jag tycker mer det gått åt det hållet än så länge än att vi har behövt kompromissa allt för mycket. Men självklart kommer det komma kompromisser. Jag har inget problem med det heller så länge det finns en tydlighet bakom varför vi gör det. Hur känner du för egen del? Känner du att du är redo för det här ansvaret? Det är klart att man går alltid in i någonting som man känner är alltså, ovist på något sätt. Alltså, jag har inte coachat på internationell seniornivå. Men absolut så tycker jag att jag liksom följt det till länge och har haft diskussioner med folk som liksom är på den nivån och kunnat bolla mycket. Jag tror att det kommer kunna vara självklart en läroperiod, men där man ganska snabbt kan komma in i det och liksom se till att kunna bidra. Jag tror att jag har delar i mitt ledarskap och min coachning som är på den nivån. Och så får vi försöka få, har vi två andra personer som kan bidra med samma sak. Så jag tror att i helhet så kommer vi vara redo.
För jag frågar, det gäller egentligen både dam- och herrlandslaget, men vad kommer egentligen vara funktionen och tanken med den här fjärde coachen, och varför är inte den redan tillsatt? Har du någon aning om det? Jag vet inte varför den fjärde personen inte är tillsatt, utan jag antar att de vill hitta, och jag tror att det beror på båda grupperna. Alltså nu är båda grupperna ganska lika med unga coacher, så att det kan definitivt finnas en fjärde person som ska kanske bidra med något annat, och där kanske det är liksom en erfarenhet. Men jag kan inte svara på varför det inte är tillsatt. Jag har inte hört någon namn, utan de har sagt att vi kommer vara tillfrågade innan när det dyker upp någon. En rutinerad räv kanske, eller något liknande. Men det finns ingen, så att säga, del av arbetsbeskrivningen som saknas, utan det blir, ja, var ska man få in den fjärde egentligen? Det är lite, ja, precis, vi ska få in den fjärde. Vi är liksom inte, vi har väl hört liksom pointers på kanske vad de letar efter, men inte en så här, en hel arbetsbeskrivning, det kan jag inte säga. Okej, vad säger spelarna? Vad frågar du? Har du pratat? Jag antar att du har pratat med några av dem i alla fall. Ja, men vi har pratat med några spelare, helt klart. Vi har delat upp spelarna så att vi kontaktar olika. Och självklart har de frågor på upplägget. Jag menar, det är inga konstigheter, utan, men jag tycker ändå att vi har fått till oss vad de tycker är viktigt i fortsättningen. Liksom ur ett basketsynpunkt, ur ledarskapsbitar, personligt också, som vi liksom båda varit bra och vi kan göra oss bättre. Men hittills jag har inte fått någon negativ reaktion, utan mer en reaktion av att liksom folk vill ställa upp och spela för vårt landslag generellt. Och det är otroligt kul att veta att liksom på damsidan så är det liksom något som verkligen spelarna är stolta över. Och det ska bli väldigt kul att jobba med. För det måste man ju trots allt säga att damlandslaget har ju varit fantastiskt framgångsrikt under de sista 10 åren, om vi ska välja. Och nu blir det väl en lite ny era, om man får säga så, det som ni kommer in i. För tvillingarna har ju trots allt, måste vi ju säga, varit en väldigt stor del av den här framgångssagan som ändå har varit svensk basket. Är det lite nystart för alla, eller hur ser ni på den biten? Liksom, att det ändå är ett ganska nytt lag ändå ni ska forma? Det är ju klart att det är en nystart. Vi har 2 ledande guard som säkert har spelat 30-35 minuter per match som vi ska fylla. Även Kallis Lloyd som varit en dominant vinge, och Louise Halvarsson som varit liksom en av våra bästa postspelare. Och med den rutinen, inte bara basketspelaren utan också rutinen har bidragit med. Så det är klart att det blir till en viss nystart, men vi vill ju även använda oss av de mer rutinerade spelare vi har kvar. Att bygga vidare med dem och se att de får sin... att vi har en bra dialog med dem om som hur kan vi bygga vidare. För som du säger, resultaten har varit liksom fantastiska de här 10 åren i stora delar. Och vi vill ju liksom inte att det ska bli allt för nytt, men det behövs jobba sig in nya spelare, helt klart. Och det kommer ta lite tid, det måste vi också vara ärliga med. Utifrån det perspektivet, har ni pratat resultat överhuvudtaget, eller mål, eller vad vi så vill liksom? Eftersom det nu är, alltså, ja, lite nytt ändå, som du själv är inne på. Det är tunga pjäser att ersätta, så vi kan ju inte förvänta oss samma resultat om vi ska vara ärliga. Jag tror mycket kommer ner till det. Vi har självklart diskuterat det, men det är också så här, vi måste alltid se över, liksom, vi har inte hur många spel som helst. Vi måste se liksom, vilka är tillgängliga framöver. Det är ju ett stort ändå avgörande hur mycket... vi coachen tycker att vi kan påverka, så är det spelarna som vinner matcher, och vi behöver ta oss tid med att liksom utvärdera vilka spelare har vi tillgängliga, har vi skador, har vi liksom, vart kommer våra styrkor ligga nu framöver utifrån de spelare vi har. Så det är svårt, men det är definitivt någonting vi diskuterar, och vi kommer ha en bättre bild av när vi har hunnit prata med alla spelare. Det pratas ju om att det ska tillsättas en sportchef här, för vad jag förstår då, seniorlandslagen. Hur viktig kommer den personen bli, och vilket samarbete har det pratats om där för er landslagscoacher, förbundscoacher? Jag tror det blir jätteviktigt. Alltså för det första, i en konstellation med 4, eller 3 just nu och 4 senare, så behövs det någon som kan ha en överblick över allt. Alltså som kan vara helt opartiska i beslut och liksom se över också utvärdera vårt,
vårt arbete. Så jag tror att den biten blir jätteviktig. Än så länge är det ju Fredrik som är det och det, som vi bollar med just nu. Men jag tror liksom när vi börjar komma in i liksom, som kvalmatchen efter den, det är då vi kommer behöva någon som verkligen kan utvärdera oss och som kan vara opartisk i den biten, skulle jag säga. En konkret sak är ju att till skillnad från herrarna som kanske, även om det är VM-kval och så vidare, men på gårdagens presskonferens var det väl mer fokus på att ja, men det här ska få ta tid, det är ett EM som är längre fram, det är det vi siktar på. Men för er är det ju faktiskt skarpt läge direkt. Det är ett viktigt EM-kval och ett EM-slutspel som hägrar i framtiden. Ja, alltså absolut. Tufft, Lettland borta första matchen självklart. Tycker jag ändå att det är en bra match för oss. Lettland borta i första. Just med att allt är så nytt. Det är, vi ska gå in med en vilja att liksom vinna varje match. Och men tycker att vi vet att det kommer en tuff uppgift. Vi har kunnat, liksom, vi får ganska lite tid att förbereda oss. Och vi måste liksom se vilka spelare vi har. Men det är en bra match för oss alla att komma in i det. Och inte ha, kanske ha den maximala pressen som kan finnas senare i ett kval. I slutet eller mot en match på hemmaplan som kanske är mer en måste-match. Om säger så. Det är inte ovanligt med coacher som coachar i ligor som också är förbundskaptener. Vad ser du för utmaningar med att både vara head coach för ett ligalag och även vara förbundskapten? Och assistant coach för ett herrlag. Och assistant coach, precis. Du har inget att göra. Exakt. Det tror jag bor i Norrköping. Det är inte Stockholm. Det finns inte lika mycket. Nej, men det är klart att det finns utmaningar. Det är klart att det är tidskrävande. Och speciellt när det liksom är närmar sig ett fönster. Och det är så nytt som det är just nu. Men jag tycker att vi har väldigt tur i Norrköping. Vi har mycket bra människor runt omkring. Och vi har liksom tillgång till hall när vi vill. Så att vi planera upp tid här går alltid att göra, vilket är en otrolig förutsättning att ha när man ska jobba med såna här saker. Men liksom, jag ser inte att det ska vara ett stort problem. Men jag gillar att jobba mycket, jag är van vid att göra det, och med ett sånt här uppdrag så är det egentligen bara kul. Det är någonting du vill göra och någonting du vill vara med om. Mm. Precis som de andra uppdragen jag har just nu. Vad tycker du om din egen, om lagets säsongsinledning? Jag såg er en bit igår. Och nu pratar vi ditt klubblag. Exakt. Vi besvajar just nu helt ärligt. Alltså jag tycker att liksom vi hade ett riktigt test mot Alvik. Vi kom inte upp i tillräckligt hög nivå. Liksom, beroende lite på att vi inte har haft så mycket tid på oss att förbereda oss. Vi kanske inte haft någon värdig match innan, men vi behöver hitta oss själva snabbt. Vi tycker vi har ett otroligt bra lag i år. Många spel som har visat att de kanske var det vi hade hoppats på och tidigare än vi hade hoppats på det. Så att vårt krav måste upp oss själva. Jag tycker även igår att vi har en bra quarter i andra som gör att vi rinner iväg, liksom drar iväg med det. Men över 40 minuter så är vi inte så bra som vi behöver vara just nu. Och vi behöver hålla oss själva till en högre standard. Vi måste inse att vi är ganska bra i år. Och om du tar på dig förbundskaptensglasögonen och tittar på, ser du det som en styrka eller en svaghet? För det finns ju både och, det här med att det är så många amerikanska som dominerar. Ja, det är bra att de svenska spelarna får spela mot väldigt mycket bra spelare. Det är också någonting som gör att de får ta mindre avslut, får ta mindre ansvar kanske än vad de kanske skulle ha gjort. Hur som förbundskapten hamnar ju någonstans där mitt emellan. Det är för bra och ja, man vill att de ska utvecklas. Och även om de flesta av våra bra spelare ändå utomlands. Det köper jag fullständigt. Men för svensk basketsutveckling, hur ser du på det med förbundskaptens ögon? Det är en balansgång helt klart. Jag tycker ändå att det har gynnat många av våra duktiga spelare. Som kanske har varit duktiga tid, som Clara Lundqvist, Reagan, hon var yngre, Lovisa Järn, några spelare som kommit upp nu, Tova Saber och så här. De har direkt ändå varit så pass bra att de alltid fått spela.
men ändå fått möta väldigt tufft motstånd och faktiskt kunnat visa, jag tror deras, också deras siffror har och deras prestationer har blivit mer värdefulla utomlands för att de har Matilda Eklund och många, många exempel på det, men för att de faktiskt har, det är en tuff liga, alltså damligan håller hög europeisk nivå, vilket gör, vi har inte topplagen vilket vi saknar och synd. Vi skulle behöva ett Eurocup-lag eller högre som kanske också inte bara går i första rundan utan andra, tredje. Det är det som jag skulle säga är en stor grej. Sen så tror jag att det behöver bli ett större gap i damligan. Jag tror att det är något vi gynnas av, att det behöver finnas ett Eurocup-lag, kanske två, tre, som håller väldigt hög nivå. Och sen behöver det finnas några lag som kanske förstår att vi är där nere och kämpar, men vi tar ett annat ansvar och liksom... Och sen mittenlag, och det behöver finnas en bredare liga helt enkelt. Jag tror att det skulle gynna oss mer. Jag tycker inte att importerna är det stora problemet. Självklart kanske ska vara en mindre, eller så, man kan diskutera de sakerna. Men det behöver finnas olika nivåer i vår liga där olika spelare kan gå för att få olika möjligheter. Rättare sagt, om det blev tydligt. Hyfsat ja. Tydligt. Tillbaka till hetluften, den internationella. Vad känner du, vad pirrar i magen att få stå där på golvet i ett annat land och coacha och leda Sverige? Vad är känslan? Jag är som person, jag tror att jag känslorna kommer ganska sent. Just nu är det liksom fokus på att göra jobbet. Jag tror inte jag just nu faktiskt kan riktigt se det framför mig, utan just nu är det liksom prata med spelare, få i ordning alla grejer vi behöver få i ordning, scouting, liksom hur vi ska spela, allt sånt där ligger så långt, det är så långt bort just nu i mitt huvud att när det är klart och vi börjar närma oss och vi kanske är i Södertälje och har våra förberedelser, då kommer nog känslan börja dyka upp. Just nu är det mer bara att, som man ska kalla det, grinda, så att man får, vi får allting på plats och känner att vi har gjort det är förberedelser som behövs för att vi ska kunna prestera. Går Sverige till EM? Det tror jag. Jag tycker att vi har... Så länge vi liksom har en trupp som är hel och liksom... Och vi, så tycker jag att vi har bra förutsättningar för det och vi har... Vi har liksom det som krävs, tycker jag. Kevin, det har varit ett sant nöje att få med dig i 305-podden. Vi håller alla tummarna och önskar dig och hela laget och hela landslaget och alla dina förbundskaptenskollegor all lycka framöver. Som sagt, första matchen mot Lettland och ett härligt EM-slutspel framöver. Det är vad vi hoppas på. Tack så jättemycket. Kul att få vara med. Kevin Taylor Lundgren, alltså den en av de tre som är officiellt klara förbundskaptens konstellationen alltså. Och nu vi fortsätter att prata om basket som berör, nämligen när vi har med oss Güneş Karaoğlan direkt från Turkiet. Välkommen tillbaka till 305 som alltid. Tack så mycket. Du, till att börja med måste vi ändå, när vi ändå pratat med Kevin här, vad tycker du om den här konstellationen med nya förbundskaptener, svenska förbundskaptener? Vad tycker du om den här lösningen? Jo, men det är precis som vi har pratat om innan, att när det går bra för svenska lag ute i Europa så är det kul att få se svenska coacher och spelare på den scenen. Jag har jobbat med Robin Sandberg på Bromma 9 när jag gick på gymnasiet. Och Kevin känner jag, så Irene har inte så mycket, jag har inte så bra koll på, men jag tycker att alla tre är värdare, men jag känner ju Robin och Kevin på ett annat sätt, så att jag tycker att de är jättevärdare här. Vem vet, det kanske blir en landslagsuttagning. Vi kanske har 305-podden, kanske har en medlem som är i landslaget framöver, vem vet. Ja, nu ler hon sådär. Ja, det är bra. Vi kämpar. Du, hur har det gått förresten spelmässigt då? Jag vet att du hade en hyfsad match senast. Ja, vi förlorade ju, så att det spelade inte så stor roll vad jag gjorde. Men jag hade 17 poäng, 13 returer, 4 assist, 2 steals och 5 turnovers.
Ja, det är jobbigt. Ja, det är bra. Kämpa, kämpa, kämpa. Du, vi släpper din karriär tills vidare. Och det händer ju stora saker i USA. Ännu en klassisk WNBA-final i natt. Där Chicago hade alltså ledningen med 1-0 efter den första matchen. En otroligt intressant match. Det var kanske inte många som trodde att Chicago skulle kunna ta den första matchen. Men där Vandersloot och Candace Parker och alla steppade upp. Nu var det match igen. Än en gång i Phoenix. Och det blev en dramatisk match den här också. Mer dramatisk än första. I den första matchen så var det jämnt fram till 33-33. Och sen hade Chicago en 17-0 run. Och efter det så kunde ju inte Phoenix ta ikapp på något sätt. Igår var det jämnt hela vägen fram till overtimen. Men sen Brittney Griner med 29 poäng och 9 returer. Och Diana Taurasi visade ännu en gång varför hon är the GOAT, om man säger så. Förlängning, vi bara ta slutet här lite grann. Jag vet inte, Johan, har du hunnit gå upp tidigt och se den här matchen, eller? Jag har sett highlights, sammandrag och lite sånt där. Jag har inte sett hela matchen, men man må väl ändå säga att den här matchen vann Brittney Griner nästan själv. Och får man också påpeka, det händer oftare och oftare, men matchdunk i finalspel är inte så jättevanligt. Hennes andra i slutspelskarriären. Och sen får man väl ändå säga, jag vet inte vad du tycker, Gynnys, men jag tycker Phoenix ska vinna med den ledning man har. Bara är det 4 poäng med någon minut kvar. Liksom. Jag tycker det Phoenix ger bort det lite grann på slutet. Jag vet inte vad du tycker själv. Jo, jag tycker det också. Man leder med 4 poäng när det är 1 minut kvar. Då ska det vara över. Men det är inte slut förrän... Vad är det man säger? Förrän det... All fat förrän, det förrän den tjocka damen sjunger. Så att, ja. Men alltså... Slutet var dramatiskt, som sagt. Det blev förlängning. Det var, precis som Johan inne på, en... Det var till straffkast och missade straffkast och allt möjligt. Mm. Som, men Vandersloot lyckades kvittera med 3 sekunder kvar ungefär. Och det blev förlängning. Och där var det ju ingen snack. Där var det ju Phoenix som vann. 1-1 i matcher. Vad tror du, Gynnys, om den här serien nu? Återigen, det här är två lag som kanske... I tabellen var de ju 6:a och 7:a respektive. Ja. Jag har ju haft fel ända fram till nu. Så att... Men nu har de spelat 2 matcher i Phoenix. Det är Chicago som har hemmafördel, eller hur? Japp. Så att den spelar ju stor roll också, för att Phoenix X-Factor är ju en stor del. Det är som en sjätte man för dem. Men Jag vill säga att Phoenix tar det. Spännande. Det är vad jag känner just nu. En sak som... Vi har ju 2 coacher. Vi har ju ett par, ett äkta par faktiskt. Det har ju inte pratat så mycket om det. Phoenix head coach och ass coach i Chicago är ju ett par sedan 20 år tillbaka, eller 15 i alla fall. Även i Sankt Petersburg. Jag vet inte, nu har inte någon av oss riktigt den problematiken, men hur är det att coacha 2 olika lag och driva? Alltså det måste vara jädrigt jobbigt. De skämtar ju på Twitter om att men det är hemma fördel för båda coacherna. Får de sova över hos varandra när de är på bortamatchen och sånt där? Jag har sett på Twitter att andra WNBA-spelare skämtar om lite grann. Ja, det är bra. Sleeping with the enemy, ja. Mm. Ja, precis. Tydligen så pratar de inte basket i alla fall när de kommer hem. Det är liksom, har jag förstått. Förra året i bubblan när deras döttrar liksom, när de mötte varandra, eller en dotter och en son, så satt den ena i Chicago och den andra i Phoenix-tröja på sidan, så att de delar upp barnen också. Det är bra. Ja, det är galet. Från WNBA till SBL Dam, som är ju i full gång, där vi har en del saker att rannsaka, vi som är experter och ska tippa. Men några saker är tydliga.
Vi har haft tre matcher sen förra veckan, bland annat tre nyckelmatcher. Norrköping, Södertälje, där Norrköping gjorde processen rätt kort med Södertälje, 84-66. Hur är det med Södertälje egentligen, Gyners? Hur ser deras säsong ut egentligen? Ja, de har börjat riktigt dåligt, om jag får säga det själv. Jag kollade på matchen igår. Jag tycker att jag själv har underskattat Norrköping lite grann. För sättet som de spelade på igår var imponerande. Södertälje satte upp någon halvplans typ av press med 1-2-2 och Norrköping slog den enkelt varje gång. Det känns inte som att det semifinalslaget som vi alla trodde i början på säsongen. Alltså, det är bara gått fyra matcher, så man kan inte säga så mycket nu. Det beror på hur man avslutar det hela. Kolla på WNB liksom. Men Södertälje imponerar inte på mig just nu. Östersund-Luleå. Där Östersund har ju överraskat i starten, men kom ganska ordentligt ner på marken efter en förlust med 24 poäng hemma mot Luleå. 61-85. Luleå, lika bra som förra året, eller? Ja, det skulle jag nog säga. Just nu är det ingen som är på deras nivå, faktiskt. Och vad säger du om Östersund då? Det kom in... truppen har förstärkts igår, faktiskt. Mm. Med Hanna Wittish från... hon har gått på Virginia Tech, tror jag. Nej, University of Nebraska hon gått på. En skytt, absolut, kommer vara nyttig för Östersund i det långa loppet, liksom. Måste ju se henne spela också först för att kunna säga vad jag tycker. Men det känns som att Östersund har någonting stort på gång i alla fall. Och det är kul att man kommer upp i ligan och inte bara har målet att vara kvar i ligan, utan att man faktiskt försöker etablera sig redan efter första året. Som jag sa förra veckan, att jag tycker att Alva Stark verkligen har fått fram sin spelidé på ett annat, på ett sätt där alla spelare verkligen är med på samma liksom blad hela tiden. Alla vet vad de ska göra, de vet vad de vill spela. De spelar på ett snabbt men ändå kontrollerat sätt. Alla har koll på sina roller, så att det är riktigt kul att se, faktiskt. Ja, vi får se hur det går. Intressant är det. Och kanske också viktigt för svensk dambasket att det kommer ytterligare en förening som kan etablera sig och göra sporten ännu större. Johan vinkar ivrigt. Ja, men jag ville bara säga det att jag tyckte liksom man ska klart den matchen mot Luleå. Den var ju faktiskt jämn i tre kvarter. Sen att det rann iväg i fjärde. Ja, jag tycker jag håller med Gynes. Jag tycker Östersund har sett jättestabila ut. Och jag tyckte jag såg en kvarter i hallen igår av Norrköping. Sen var jag tvungen att ha träning själv. Men jag tycker Norrköping, jag håller med Gynes där med. Jag tycker Norrköping också ser stabila ut och spelar kontrollerat. Sen så måste jag säga att jag tycker Södertälje såg inte ut som ett Jesper Sundberg-lag, för man sköt mycket snabbare än vad jag är van att se Jeppe och vad jag tror Jeppe tycker om också. Det var väldigt mycket snabba avslut. Jesper brukar vara betydligt mer metodisk, det vet ju du också, Gynes. Så att, det kändes inte som ett Jesper Sundberg-lag, om jag ska vara ärlig. Nej, det var det bara. Mm. Den tredje matchen, Högsbo mot Visby. Och vid sidan av Mark så har ju Visby inte direkt varit favorittippade den här säsongen. Men det är stabilt och Högsbo har problem. De har utmaningar. Vad säger du om den matchen? 88-95 till Visby på besök i Göteborg. Jag trodde att Högsbo skulle ta den. För den såg jag också fram till slutet. Sen vet jag inte varför de kollapsade helt plötsligt. För de ledde ju hela matchen. Högsbo var ju alltså framme hela matchen. Men sen vet jag inte. På något sätt fick de inte stopp på Jessica Keller. Så jag förstår mig inte på den matchen lite grann, faktiskt, kan jag vara ärlig och säga. Och vad säger vi om Visby då? Som har Davion Wingate. Som då snittar 27 poäng så här långt. Efter ett antal matcher. Alltså, ännu en målspruta. Visby har ju haft en förmåga när det gått, när man inte har trott på dem, att hitta någon sån här spelare som ändå kan bära dem. Är hon den som kommer att se till att bära dem till ett slutspel, till exempel?
Ja, alltså för ett slutspel så känns det som att man behöver ha lite mer än så. Bara en spelare liksom. Ja, de har en till där. Jessica Kellier som också gör 23 poäng liksom. Så de har två stycken som ändå gör 22 plus så att säga. Ja. Alltså jag tror mer på att man behöver ha i alla fall. Alltså nu gör de här 22 plus poäng, men hur mycket poäng släpper de in också? Mm. Det måste man ju ha koll på med försvaret och så. Jag tror fortfarande inte att Visby tar en slutspelsplats, men absolut att de har träffat rätt med sina importer i alla fall. Mm. Johan? Jag tycker att den stora skillnaden med Visby är att jag tror att de har träffat rätt med coach. Och faktiskt fått dit en coach nu som passar lite mer. Ja, jag tycker det ser lite halvspännande ut. Jag ska nog inte skriva bort Visby från en slutspelsplats än. Däremot så tror jag Högsbo är betydligt sämre än vad vi befarar. För de, Gynes, du får höra vad du tycker. Men jag tycker inte de spelar försvar överhuvudtaget. Nej, tycker inte jag heller. Det var faktiskt riktigt dåligt. Det brukar Jonas Fredriksson vara riktigt bra på försvar, alltså så få till laget och veta vad alla ska göra och alla ska vara och roteringar och sånt, så att jag förstår liksom inte riktigt vad det är som har skett i år, för att det är ändå samma stomme som det har varit innan. Det är folk som har koll på hur Jonas vill spela och hur Jonas vill ha det liksom. Så svårt ska det inte vara att få till det liksom. Men de saknar ju de här två inside-spelarna som faktiskt kan som plocka upp de här roteringarna som du pratar om och som faktiskt kan vara hjälp. Det som du säger, det finns ju ingen hjälpsida. Det var ju väldigt mycket som hon var, jag är svårt att uttala, Devon. Hon gör ju massa layup som liksom bara, men det finns ingen hjälp överhuvudtaget. Det är som bara, ja. Ja, de saknar väl Alexis Hyder där inne lite grann. Kanske. Verkligen. Mm. Vi får se hur det går för Högsbo framöver. Många ovissa matcher framöver. Gynes, innan du springer iväg på träningen. Du vet vad jag ska fråga. Ja. Vi har ungefär 5 grader i Stockholm idag. 24 här. Oj, oj, oj. Ja. Vi kommer att hälsa på dig. Vi gör kommer podden. Att hälsa på dig. Vi är så välkomna så. Ja. Med glädje. Ja. Vi ska ta med oss ylletröjor, för det verkar ju kallt där nere. Mm. Ja, men precis. Ja, det är bra. Gynes, lycka till den här veckan. Så hörs vi igen nästa vecka med mer. Då vet vi också hur det har gått i WNBA-finalerna. Mycket spännande. Ha det bra. Ja. Hej då. Basketsporten har, vare sig den vill det eller inte, alltid förknippats med längd. För många långa personer som börjar spela basket blir sporten en räddningsplanka och skapar en trygg identitet istället för kanske komplex för att man är längre än sina klasskamrater och liknande. Men längdens betydelse inom sporten har förändrats. Det är andra kriterier och andra parametrar som blivit viktigare för att mäta sig med de bästa inom sporten. Är centerns tid förbi, eller finns det fortfarande utrymme för spelare som är längre än 2,15 över havet? Intressant fråga. Det här har jag gått omkring och grunnat på ganska länge. Vad säger du? Är det fortfarande en coach våta dröm att ha en spelare som är 2,17? Nej, inte 2,17 kanske, men 2,12. Allt beror ju på rörlighet i dagens basket. Däremot så har ju längden ändrats, om vi ska säga så. På samma sätt som de absolut längsta spelarna börjar försvinna, så har ju även de korta försvunnit. Det har ju tryckt ihop mer och mer i mitten. Pointguardsen har aldrig varit längre i historien. Och centrarna har varit lite kortare än de brukar vara. Så alltså, det har ju skett en förskjutning i basket. Jag menar, i år var det första gången på 40 år som medellängden i NBA är under 2 meter.
Men det är också så att det är första gången som medellängden på gardsen över 1,90. Så att det har ju skjutit liksom ihop på något sätt. I någonstans inom mitten form liksom, den perfekta basketspelaren som ser ut som LeBron liksom. Och alla kan spela på alla positioner helt enkelt. Ja, det är väl kanske det som är med tanken liksom. Men och det ska vi också säga att det är stor skillnad på dam- och herrbasket här. Det ska vi vara väldigt tydliga med. På tjejsidan är fortfarande size extremt viktigt. Vad säger du, Kribba, det här med förändringen till att börja med? Jag menar, jag minns ju för länge sedan, jag kan bara dra en sån story, att på 1994 så var det vattenfestival i Stockholm. Och en av de inbjudna gästerna till den här vattenfestivalen var Dikembe Mutombo. Fråga mig inte riktigt varför han var där, men han var där. Adidas-relaterat, tror jag. Adidas-relaterat, ja. Oh ja, absolut. Och en inte helt okänd coach jobbade ju på Adidas då, yeah, och tipsade mig om att du ska ha med honom i radion. Så jag jobbade på Radio Stockholm på den tiden. Det var inte jag som gjorde intervjun, tyvärr, utan det var en helt annan programledare. Och alla frågor till Dikembe Mutombo, som då hade blivit the defensive player of the year det året, handlade bara om: vad har du för säng? Är det svårt att hitta skor? Hur är det? Går du till en speciell klädbutik? Bara sådana frågor. Jag vet inte hur lång han var. Hur lång är han, Dikembe? 2,12? Nej, mer va? 2,17, 2,18 var Johan, eller? Ja, jag är så lång. Ja, någonstans, jag skulle säga någonstans mitt emellan är det. 2,15 kanske. Jag kommer inte ihåg. Men det har varit mycket snack om det här med alltså långa spelare. Det har varit liksom så här, det har varit lite fördomar om basketen. Vad säger du idag? Vad säger du det som Johan var inne på? Nej, men Johan har ju helt rätt. Det har ju förändrats. Mindre spelarna har blivit större. Större spelarna har tvingats att bli mer, byta skillset. Kunna göra mer saker egentligen. Förut kunde de ju ställa sig där in i 3 sekunder med ryggen mot korgen i princip. Nu måste du kunna sätta bra skins och rulla hårt och snabbt. Du måste kunna fånga allihop, så du måste kunna röra dig på golvet på ett annat sätt. Och kan du dessutom då kanske till och med sätta den i backen och skjuta trean, ja, men då är du en spelare som får en bra lön. Är det därför Boll till exempel är NBA:s våta dröm? Därför att han är både lång och kan skjuta treor. Ja, men så är det väl lite grann. Att man ser en potential i honom, att han har boll i sig och att han då har någon form av potential. Sen om hans kropp kommer att hålla, om man kommer att få skills och matcha längden, det är ju en annan fråga. Han kan ju inte flytta på fötterna, så det diskvalificerar ju honom från att beträda den NBA-planen. Jo, men visst är han värd att testa på och se, kan man göra någonting? Så är det ju ofta NBA. Du testar ju spelare och sen håller de 2-3 år och man ser att det inte blir någonting, och så spelar de Euroleague sen. Ja, men han är inte, alltså, han kommer få svårt att vara på en Euroleague-plan också. Det är så jag brukar säga det, att positioner idag, du pratade om det, Victor, för att alla ska spela 5 positioner. Positioner idag är på något sätt försvunnit offensivt. Däremot defensivt är det viktigare att prata. Alltså, det handlar ju mer om vilka positioner kan du försvara. Alltså, ja, du måste ha någon som kan försvara point of attack. Liksom. Någon som måste kunna spela försvar på motståndarens, så att säga, creator och sådana saker. Och sen så måste du kunna försvara så många positioner som möjligt, och man pratar om switchability hit och dit, men liksom att kunna klara av att försvara en position är viktigare än att kunna spela en position anfallsmässigt idag om du ska komma på plan. Och det är där liksom det här med att trycka ihop längden i mitten någonstans, men så det är också skillnad. Vi tittar mycket på NBA i Sverige. Tittar man på de 4-5 sista VM-turneringarna, så är det ganska konstant längd. Alla guards är runt mellan 1,90 och 1,95. Alla vingar är mellan 2 och 2,05 och centrarna är 2,10. Det ligger ungefär ganska konstant i liksom topp internationell basket. Ja. Mm. Vi pratar ju ofta i Sverige om att alla ska kunna göra allt, och det har ju du och jag haft många diskussioner om, att vi tittar vi på den här nivån som NBA och Euroleague, då är det ju specialister på allting. Det är ju
det är ju ofta, jag menar, Luka Doncic kan hinna få bollen tre gånger i samma possession för att spela bollscreen, och du har samma gubbar som står och spottar upp och samma killar som bollscreenar. Så att det är egentligen inte helt fel om man är en ungdomsspelare och faktiskt anamma sin spetskompetens och jobba på den istället för att tro att man ska bli bra på 25 saker, så kanske det är bättre att vara grymt bra på 2-3 saker. Om man ska tänka sig att ta sig till nästa nivå. Definitivt. Alltså vi är ju uppväxta med de här långa, fantastiska, resliga, monumentala centrarna. NBA har ju haft några giganter. Manute Bol till exempel, 2,31. Pappa till Bol Bol. Vi har haft George Morrison, också 2,31. Och så vidare. Vad är det egentligen... Kommer de att försvinna helt? Vi har ju några. Boban Marjanovic är en av dem som är fortfarande kvar där. Som är 2,27 eller vad det är. 2,24. Det är klart att de inte kommer att försvinna. Men de måste ju kunna springa. Spelet går ju så mycket snabbare idag. Alltså det går fruktansvärt mycket snabbare. Och det är ju bara det handlar om. Det är ju klart att det är en fördel att vara lång. Det är alltid en fördel. Men du måste ju kunna flytta på fötterna. Alltså, och den biten är ju lika viktig. Det som jag brukar säga, om du ska spela basket måste du vara snabb eller lång, eller helst både och. Det blir ju liksom en kombination därav. Du måste kunna flytta på fötterna och du måste kunna ta dig förbi mittfältet utan att fastna där. Liksom. Det finns inget mittfält i basket och du måste kunna flytta dig mellan korgarna. Och det kan ju inte en sån som Boban och de här vara med. Och ska vi spela olika pick and roll coverage så blir det också problematiskt att du måste kunna byta ibland. Så att ja, de i Bobans format, de kommer att försvinna. För man ska ha klart för sig att Boban Marjanovic, det är få som är så duktiga på att spela basket som han är. Mm. Han är verkligen inte bara stor. Han har touch och skills och spelsinne som väldigt få 1,95 spelare har. Mm. I Sverige då? Vi kan bara kolla på, för där tycker jag alltid är lite roligt. Jag fick en av min gode vän Vladimir Vuksanovic som tycker det här. Han är ju över 2 meter själv. Så han vurmar ju lite grann för det här ämnet. Han har tagit reda på då den genomsnittliga längden i Europa. Hur långa folk är. Vilka länder som har en hyfsad längd. De som är överlägset längst i Europa är på Balkan. Det är serber, det är montenegriner och det är kroater. De är längst. Och då pratar vi medellängd på ungefär 1,83. Sverige ligger på 1,81. Och det är vi på en god, vad blir det då, fjärde, femte plats i Europa tillsammans med Holland faktiskt. Mm. Så vi är, alltså Sverige är genomsnittslängden i Sverige, är vi rätt långa. Vilket då kanske borgar för, vi kanske inte behöver dem där. Om nu är så att basketen förändras så behöver vi inte stirra oss blinda på och lyckas locka med oss Göran Eriksson i varenda liksom, ungdomsgrupp. Utan det kanske räcker med en Billy McGarity eller någon liknande. Vad säger ni? Är det så att det här kanske till och med är positivt i Sverige, för vi har ju en relativt hög medellängd redan som det är? Jo, men det är som Johan brukar säga, att vi måste ju hitta de här som faktiskt har liksom idrottstyperna. Vi måste ju hitta bolllirarna, vi måste ju få folk att prioritera basket före fotboll och andra idrotter till exempel. Och det är de lirarna vi hittar, måste hitta en Zlatan och så vidare. Sen gillar jag ju tidigare processer när vi verkligen tog hand om unga och vågade ta ut unga i landslaget. Och inte titta på nuet, att de är väldigt valpiga, de har inte hunnit speciellt långt i sin utveckling, varken som fysiskt eller basketspelare, som basketspelare. Att vi vågade ge dem chansen att tro på de här unga med storlek. Och det är väl kanske det som gör att vi har rätt många stora idag i landslaget också, att vi har vågat ta hand om de här och inte bara titta på de som är färdiga nu. Mm. Ja, men fortfarande är det så att vi är rätt... Jag blir i alla fall glad när Mattias Markusson presterar internationellt och tar 17 returer. Det är väl jätteroligt, är det inte det, Johan? Jo, alltså jag håller med. Vi måste förstå att storlek har fortfarande mest betydelse kanske av de här antropometriska anlagen vi ändå pratar om när vi kommer. Och då kanske inte
alltid hur hög du är, utan hur lång du är. Men det brukar jag mena, hur hög du är, det är hur högt du är till ditt huvud. Och hur lång du är ju hur högt du når åt olika håll med tanke på armar och sådär saker. Det kan ju faktiskt vara så, alla brukar alltid prata om, vi som tittar på Euroleague, om Kyle Hines till exempel, som bara är 1,98 och spelar center. Men han har ju en standing reach på 2,07, så det blir ju liksom lite, eller wingspan på 2,07, så det blir lite annorlunda ändå liksom. Och det där med wingspan i Euroleague är ju otroligt intressant. Jag fick höra det igår av en coach att det är, 0,01% av alla spelare i Euroleague som har negativ wingspan, det vill säga har kortare armar. Alla har längre armar wingspan än om man är hög, så att säga. Också en intressant utveckling. Och det här är ju känsligt. Nu pratar vi ju lite grann om minerad mark. Det här är ju ingenting vi pratar om så ofta i Sverige. I alla fall inte lika mycket som vi gjorde kanske förut. Men det här är vardagsdiskussioner i de flesta basketländer i Europa och världen. Det här med längd och wingspan och så vidare. Vad är det som gör att det här är så känsligt i Sverige? Ja, att folk som hävdar att vi inte ska prata är ju att det inte är påverkbart, vilket ju naturligtvis inte är. Men det är ju liksom, och det kanske är orättvist, men det är samma sak med någon som är född med som är väldigt snabb. Det är ju lika rättvist eller orättvist utifrån de perspektiven man pratar om där. På det sättet, så självklart ska vi prata om det här, och självklart ska vi mäta det här, för det är en viktig del av hur man blir bra. Jag gjorde ju faktiskt en mer eller mindre vetenskaplig undersökning om det här. Det fanns en, och det här var fram till 2016, jag har inte gjort på de sista. Det fanns en spelare som hade spelat VM eller OS som hade negativ wingspan, och han hette Jaka Lakovic, och han var rätt skaplig på att skjuta. Så det är ju spännande utifrån det perspektivet. Du säger att det är 0,01% nu i Euroleague. Det kan mycket väl stämma. Så att, ja, det skrivs ju en hel del intressanta forskningsrapporter på diverse olika universitet i Europa om den här saken. Och vi kan ju dela lite på vår Facebook-sida sen efter det här. Men framförallt så finns det en som gjordes förra året om topplagen på damsidan. Det är skrämmande korrelation mellan de som kommer topp 8 och de som kommer 9-16 i OS och VM, medellängd korrelation till din placering i turneringen. Så längd kommer definitivt på damsidan att fortsätta vara en maktfaktor i basket? Ja, definitivt. Ja, men så är det väl på herrsidan också. Problemet idag är ju att det blir svårare och svårare för de som är under 1,90 att komma in. Det finns ju väldigt få spelare under 1,90. Du pratar Euroleague. Jag räknade häromdagen. Det var handfull under 1,90 och nästan alla amerikanska importer. Det är, som man brukar säga i forna Jugoslavien, lättare att göra en lång spelare bra än en bra spelare lång. Ja. Vad tar vi med oss i den här diskussionen då? Hur ser vi, kommer det fortsätta vara så här att alla kommer vara ungefär 2,08 guard, center, alla fem positioner på plan? Inte 2,08, men någonstans mellan 1,90 och 2,05 tror jag de flesta basketspelare ligger både idag och kommer att göra i framtiden också. Sen kommer det att finnas folk åt bägge hållen, både kortare och längre, men det kommer att bli färre och färre, tror jag. Allting går ju i cykler, så det är intressant att se hur NBA och världens basket ser ut om några år. Jag menar, FIBA-basketen och Euroleague har ju sett ganska mycket likadan ut under en ganska lång period, tycker jag. Ja, men det är fortfarande ganska strukturerat, organiserat och stora kroppar. Och förändringen går ju långsammare på något sätt, känns det som, i Europa. Eller tycker du annorlunda? Alltså Euroleague har ju blivit en trepoängstävling. Det är ju nästan till 100% i korrelation till den som sätter flest tre vinner matcherna. Så att Euroleague har ju blivit, eftersom alla är så stora och tar bort all size. Det man ska ha klart för sig här är ju att Europas planer är ju så mycket smalare. Och det är ju en del som drabbar USA väldigt mycket i internationellt spel. Vi pratar nästan 1,5 meter mindre yta att täcka
vad det gäller snabbhet. Så att stora spelare i switch-situationer hinner ju med mycket mer på FIBA-planer och Euroleague-planer än vad du gör på en NBA-plan. Där guardsen kan gå så mycket mer i sidled. Alltså det blir ju ett helt annat spel när du har så långt att closea ut. Så det är ju ett annorlunda spel i NBA på det sättet. Intressant är det. Det är spännande. Vi får väl återkomma. Det finns ju som sagt undersökningar. Vi lägger upp det som du var inne på, Johan, på vår Facebook-sida. Läs gärna. Tyck gärna till. Det vi uppskattar gärna när ni har åsikter. Frågor får ni alltid ställa. Och då är e-postadressen är... en trea. Noll med bokstäver. Och en femma. pod@gmail.com. Världens lättaste e-postadress. Fantastiskt. Jaha, då är vi klara med 305 för den här gången. Episod 29. Vad tar vi med oss? Vad tar Johan med sig efter denna dag? Att det ska bli jättekul att följa våra nya landslagskonstellationer. Förbundscoacherna. Ja. Vad, Kribba? Ja, nej, men det ska bli intressant att se hur konceptet fungerar, om de kan få ihop det och... Också en intressant diskussion med Kevin Taylor Lundgren och hur de redan som har hunnit lite längre, hur de har tänkt. Och sen längddiskussion är alltid intressant, för det är väldigt viktigt i basket. Och i Sverige har vi haft lite perioder nu här på slutet där det har varit lite tabu att diskutera såna här saker. Och det tror jag vi måste komma tillbaka till när vi pratar i alla fall landslagsverksamhet, att vi måste våga faktiskt analysera vad är talang och utvärdera och mäta och våga göra sådana saker igen, testa. Mm. Jag kommer ta med mig Mike Wilkes från Det är du ensam om. Han ska vara med, jag ska söka upp honom. Han kommer få vara med i podden om jag hittar honom, jag lovar. Hörrni, tack för idag. Ha en trevlig fortsatt verksamhet.